kvar två punkter, nummer 17 och nummer 18. Nu står det fel där på 18, men den utgår ju så det ska stå vattenkraftskommuner där. Den utgår ju. Kan vi fastställa den? Ja. Informationen har vi fått tidigare idag. Väldigt kort men koncis. Så går vi till punkten 4. Ombudgetering, investeringar. Förlåt, vi ska ha närvaroregistrering. Jag hoppar över. Ni är här i alla fall. Då gör vi den. Jim Danielsson. Frånvarande. Anna Enfeldt. Frånvarande. Sylvia Samuelsson. Åsa Eriksson. Mikael Gavelin. Eva Strömberg. Frånvarande. Nomi From Norlin. Frånvarande. Marita Hansson. Närvarande. Sylvia Sjöne. Närvarande. Torsten Lundborg. Urban Lindström. Gunnel Jonsson. Birgitta Norrlänning. Andreas From. Pernilla Norberg. Frånvarande. Tommy Danielsson. Emilia Söderström. Frånvarande. Roger Jakobsson. Frånvarande. Vivian Bäcklund. Peter Lindström. Frånvarande. Birgitta Jonsson. Frånvarande. Peter Danielsson. Frånvarande. Stig Anders Hansson. Ja. Tord Dahlberg. Linnea Lindberg. Undertecknade här, Anders Westman. Brage Sundberg. Frånvarande. Kurt-Olof Edström. Frånvarande. Ulla Sundberg. Paul Eriksson. Och så tar vi ersättarna. Joakim Enerstedt. Frånvarande. Lars-Olof Salbjörk. Frånvarande. Frank Sjöne. Tony Tunser Andas. Anna-Stina Uddeby. Hans Greger Jonsson. Frånvarande. Rickard Östmark. Frånvarande. Svante Söderqvist. Frånvarande. Ove Norin. Conny A. Lindgren. Frånvarande. Stefan Järdlund. Berit Edmark. Gerard Sandsell. Joakim Uddeby. Frånvarande. Sonja Wikman. Frånvarande. Susanna Sekova. Frånvarande. Enar Nordin. Anne Westman. Frånvarande. Då ska vi se. Istället för Jim Danielsson träder då Frank Sjöne in. Istället för Anna Enfeldt, Tony Tunser Andas. Istället för Eva Strömberg, Anna-Stina Uddeby. Istället för Nomi From Norlin blir det tomt. Går jag ner till istället för Pernilla Norberg. Går då Ove Norlin in. Istället för Emilia Söderström går Stefan Järdlund in. Istället för Roger Jakobsson går Berit Edmark in. Istället för Peter Lindström går Gerhard Sandsell in. Istället för Birgitta Jonsson har vi ingen ersättare. Istället för Peter Danielsson lika så. Istället för Brage Sundberg går Enar Nordin in.
Istället för Kurt Olof Edström har vi ingen ersättare. Då är närvarolistan klar. Då går vi till punkten 4, om budgetering investeringar 2020 till 2021. Och där har kommunstyrelsen föreslagit att ombudgetera presenterade investeringar som ni har fått som bilaga till budget från 2021 till 2022. Andreas Rom, varsågod. Ska vi höra? Det hörs. Jajamän. Presidie, ledamöter, åhörare, media. Vi har ju fått information idag om det här ombudgeteringarna, eller förslag till ombudgeteringar ska vi säga, 2021-2022. Vi hade ju en stor investeringsbudget, 25 miljoner. Den är ju ovanligt stor för att vara vår kommun. Det föreslagna ombudgeteringarna är 11,8. Och det flesta är ju påbörjade, men pandemin sätter ju sina käppar i hjulet. Men bifall till kommunstyrelsens förslag. Diskussionen avslutad. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Ja. Ärende 5, delårsrapport 2021 för kommunalförbundet Partnerskap Inland Akademi Norr. Och kommunstyrelsen föreslår att vi noterar informationen. Blir det fullmäktiges beslut? Ärende 6, delårsrapport Lystkom. Kommunstyrelsen föreslår även där att notera informationen. Blir det fullmäktiges beslut? Ärende 7, återköpa fastigheten Eken 4. Och där har kommunstyrelsen föreslagit att Åsele kommun köper fastigheten Eken 4 för 200 000 kronor från Åsele Gård AB. Att driftkostnader som uppkommit från och med 1 november 2021 för att fastigheten Eken betalas retroaktivt av Åsele kommun till säljaren. Och att köpesumman belastar likvida medel. Torsten Lundborg, varsågod. Tack herr ordförande. Ja, jag måste upp och säga några ord så inte här fullmäktige går allt för fort. Det här har vi politiker så många gånger förut inte förstått konsekvenserna av sina beslut. Fel har gjorts av både köpare och säljare. Men för att få, som sagt, som jag också sagt tidigare här i informationen, rådighet över fastigheten och försöka rätta till det som blev fel, så yrkar jag bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack. Urban Lindström, varsågod. Tack för det. Presidium, ledamöter och åhörare. Ja, vi är ovanligt överens, Torsten. Det gäller att få rådighet, som du säger. Det var ett bra uttryck, tänkte jag faktiskt. Att få rådighet över den här fastigheten och en möjlighet att justera de lokalbehov och verksamhetslokalbehov som finns i Åsele kommun framöver. Jag yrkar bifall. Åsa Eriksson, varsågod. Ska vi se. Ja, jag hörs jag också. Presidiet. Närmare. Okej. Ledamöter och hörare.
Jag ville bara säga att jag förstår ju det här återköpet av Eken, att det är av största vikt för kommunens del att få städa upp lite grann efter sig. Det jag däremot tycker känns lite tokigt, det är ju att man ska retroaktivt återbetala de här driftkostnaderna från 1 november när vi inte ens har köpt fastigheten än. Det var bara det jag ville påpeka. Tack! Andreas From, varsågod. Tack så mycket. Som vi fick informationen nu här på morgonen så har ju det här varit en ganska lång process och förhandling. Det är ju betydligt mer än ett år i alla fall. Och tanken i det här och i egentligen förhandlingens slutskede så var det tänkt att det skulle hinnas med till det sista fullmäktige innan årets slut. Nu blev det inte så. Och det är förklaringen egentligen. Jag ska tillägga bifall till kommunstyrelsens förslag. Är diskussionen avslutad? Så ja. Beslutar då kommunfullmäktige enligt kommunstyrelsens förslag? Så ja. Punkten 8. Medborgarförslag för råd. Där finns alltså ett medborgarförslag från Bettina Jonsson om förråd att samla in kontorsmaterial, möbler, porslin, tavlor, böcker och mer i ett förråd där vi kan hämta, de kommunala verksamheterna kan hämta och lämna material. Förslaget till beslut är att det här skickas till kommunstyrelsen för beredning. Förlåt. Och beslut. Helt rätt. Det är fullmäktiges beslut. Punkten 9 om organisationen, motion om organisation och betydliggörande av verksamheterna inom kultur, fritid och turism. Den här motionen är framlagd av Sylvia Samuelsson som har ytterligare en motion, så hon vill gärna säga några ord. Varsågod Sylvia. Ja, ledamöter, åhörare och min motion, den utgår ju från de förändringar som vi har haft i vår omorganisation i kommunen. När en nämnd bestående av 7 personer krymper till ingenting. Och den styrning och ledning och diskussion runt verksamheterna som omsätter en hel del skattemedel, så liksom tycker jag att vi ska diskutera och samtala om. Så där utifrån har jag skrivit min motion. Så med all vänlighet så sänder jag den vidare här. Tack. Diskussionen avslutad. Kan vi då besluta att överlämna den här motionen till kommunstyrelsen för beredning? Så ja. Och punkten 10 är då en ytterligare motion från Sylvia om solceller på kommunens fastigheter. Så du ska prata om alla samtidigt. Och det här med klimatanpassning och energitanken i kommunen, den är ju en växande. Och min motion vill få den att växa ännu mer. Och vi har många tak i vår kommun som vetter mot söder. Och solenergi är ju något som inte som vi kan styra priset över, om vi säger, i denna värld när energi är väldigt bristvara och prislappen ökar därefter. Så därför har jag skrivit denna motion. Det är lika bra att stå kvar där. Då är mitt förslag till beslut att vi överlämnar det här, den här motionen till kommunstyrelsen för hantering. Och i detta fall tycker jag det kan också vara för beslut i
de ärenden som kan bli aktuella. Kan det bli fullmäktiges beslut? Och så är nästa motion nummer 11 då, återigen från Sylvia. Att förbättra öppenheten och tydligheten i vår kommun avseende inköp av varor och tjänster. Varsågod Sylvia. Vi har ju en gemensam upphandling där vi samarbetar med andra kommuner inom 10 kommungruppen. Och det är ju strikta regler som följer upphandlingsförfaranden. Vid den information vi fick här inför november i fjol, tror jag det var, så det var ju den första sammanhängande information som jag har tagit del av just när det gäller upphandling och det upphandlingsregler som kommunen lever efter. Och där sa vi med all tydlighet då i samtalet med berörd upphandlingsassisterande kommun här att upphandling är så viktigt för att vi ska kunna få pengarna att arbeta i kommunen och inte skicka iväg dem över både kommungränser och landsgränser. Och det faktum att vi kan upphandla på ett förenklat förfaringssätt för drygt 600 000 kronor öppnar ju i min värld nya möjligheter och dörrar som jag tyckte är värt att beakta här. Så därför har jag skrivit min motion. Och alla kommuner måste ju ha full öppenhet och transparens i hur vi använder våra pengar. Och i vår kommun och många andra kommuner så saknas den databas som där vi ska registrera våra upphandlingar. För det ska aldrig vara någon hemlighet vad våra skattemedel tar vägen någonstans, utan det ska vara full öppenhet och tydlighet kring detta. Så tack för ordet. Kan vi besluta att överlämna denna motion till kommunstyrelsen för beredning? Ja, ja. Så har vi ett antal avsägelser. Nummer 12. Eva Strömberg har avsagt sitt förtroendeuppdrag som ersättare i överförmyndarnämnden. Förslag till beslut att godkänna avsägelsen. Kan kommunfullmäktige godkänna avsägelsen? Ja. Även så på punkt 13. Kurt Olof Edström avsagt sig sitt förtroendeuppdrag i fullmäktige, miljö- och byggnämnden, ersättare till tillgänglighetsrådet och representant för Sveriges vattenkraftskommuner. När det gäller fullmäktige så blir det en omräkning, så där beslutar vi ingenting. Men i övrigt kan vi godkänna avsägelsen. Punkt 14. Avsägelse Conny A. Lindgren som avsagt sig sitt förtroendeuppdrag som ersättare i kommunfullmäktige. Vi godkänner avsägelsen, men det blir en omräkning av länsstyrelsen. Kan vi göra så? 15. Emilia Söderström har avsagt sig sitt förtroendeuppdrag som ersättare i valnämnden. Kan vi godkänna avsägelsen? Ja. Och punkten 16. Avsägelse Pernilla Norberg som avsagt sig sitt förtroendeuppdrag som ersättare i valnämnden. Kan vi även där godkänna avsägelsen? Svar ja. Punkt 17, valärende, överförmyndarnämnden 2019-22, det utgår alltså. Punkten 18 om vattenkraftskommunernas ärende, det utgår. Då går vi till punkt 19. Eftersom Kurt Olof Edström har sagt till sitt förtroendeuppdrag i miljö- och byggnadsnämnden så ska vi ha en ny person där. Och då lämnar jag ordet till Gunnel Jonsson, varsågod. Ordförande, hör ni vad jag sa? Jo. Ordförande, presidium, övriga. Valberedningens förslag till ledamot i miljöbygg, det blir Enar Nordin som ordinarie. Och som ersättare föreslås Paul Eriksson.
Kan då kommunfullmäktige besluta enligt valberedningens förslag? Ja, ja. Punkt 20, valärende, ersättare i valnämnden 2019-2022. Och det är Emilia Söderström som avsagt sig detta. Och valberedningen, Gunnel, varsågod. Valberedningens förslag är att Linda Nolander föreslås. Beslutar kommunfullmäktige att utse Linda Nolander som ersättare i valnämnden? Ja, ja. Punkten 21. Ersättare i valnämnden även där, och det är Pernilla efter Pernilla Norberg. Valberedningen, Gunnel Jonsson, varsågod. Valberedningsförslag där är Henrik Samuelsson. Kan vi då utse Henrik Samuelsson som ersättare i valnämnden? Ja, ja. Ja, mina vänner. Det var nog ett snabbt fullmäktige det här. Men nu är vi klara och får gå ut i solen igen. Lämna gärna in listor på närvaro och resor. Tack för idag!